Jag filmar det. Let's go. Part one of filleting a fish. Får jag pussa? Vad gör vi? Okej, kom. Lägg av. Ska vi dasha på? Fan det går. Vi behöver en video. Ja, vi behöver vi. Man kör så det, sen så det. Sen flippar man över. För man behöver göra exakt att man måste ju veta vad det här ryggraden är. Charlotte, kan du ta fram en video? Tar du en video? Jävla. Jag visar en video min hela tid far. Inte har jag ens YouTube på min jävla telefon. Var börjar man ända här eller? Man börjar nästan. Nu behöver vi nu 2 knivar. Man behöver sax. Du behöver en sax. Du behöver en sax precis du kan det där. Du har en Ni vill göra det här. Vadå? Bra. Vad är det för någon grej där? Typ hans barn. Det där är dens hjärta. Det här är dens magsäck tror jag. Jag tänkte att det ska sötligt. Det här kommer inte. Det här är till hjärta. Det är så. Oj, vitt. Varför är det här då? Titta! Ska man ändå ta huvudet bort? Jo, men det gör man sen. Nej, men för den här ska ju komma med huvudet. Nej, men sen skärde man så här. Och sen tog man bort hela och så skärde man så här. Vi är så dåliga så vi behöver ha video. Ja. Tycker det här var inne i en Ska man fish. ta också den här? Ja. Och det här, vad ska man ta? Är du helt säker? Vad är det där? Så är den stark. Perserög. Hur vitsi? Mä otan reijää varmaan. Se on kaikki. Var är nästa persereikä? Ne on se keuhko, sillä se on. Ja, ungefär. Och så ner. Nu tar jag så vass kniv. Ska vi prova igen? Den ska ju inte köras av. Du ska bara ta ett snitt. Bara köra ett snitt och sen tog du den här vägen. Du ska tajt mot ryggraden. Bra. Så då kan Robin ta i. Det här är helt för lite. Se on, mitä se on. Ja, det blir vad det blir. Det var det. Det är din första. En perfekt första gången. Oj, vitsi. Det är bra, det är bra. Nå där är ju allt kött. Jag måste ju hålla i huvudet också. Det är bra. Riktigt bra. Nu har ni 2 ganska stora filéer. Det var inte alls illa. Today we're gonna feed them all. Yes. Giddo. Giddo. Hello guys, today I'm gonna gift you food. Just throw it there. Are you ready? Throw it. No, what the f***? Whoa, get back! Oh, it's really slippery.
Exactly. The fiskmås. Are you ready? The fiskmås would. Let's get the freak out. Oh yeah, look. Yes. Det var i den här lilla. Vi orkar inte köra det här igen. Så han kommer till stinkfiskbutiken i hela veckan. Så. Och sen tar man med gaffeln i där. Och sen kan man börja. Ja, det tog tungan då. Det är inte så... Det här var nog inte det mesta köttet. Är du det för första gången? Den är sällan. Nej, inte vill. Men det var nog faktiskt inte någon lillin sen då. Det är inte lika. Ja, det måste. Nu lägger vi lite salt. Noin. Ja. Tollain vaan. Ja siihen toisen päälle. 2 per. Eli vi måste nästan lägga på det. Noin. Ja. Noin. Yes, sir. Va? Aha, det här var den värsta skiten jag har varit med om i hela mitt liv. Och jag kommer aldrig göra det här igen. Jag vet inte vilken idiot som kom på den här idiotidén. Det här Tack. kanske hade jag innan vi såg det här i WC. Jag är född i båda. I båda. Ja. Aj nu. Okej, så det här var en av de sämsta jag har varit med. Men det är inget. Jag rekommenderar det. Ta en tugga. Okej, filma mig. Jag filmar det. Vi kan lägga in folie. Jag kan svälta. Det här är bättre än vad jag trodde. Är det så? Med smör och salt så är det nog ganska gott. Jag skulle ge det en sån där Lite kryddsalt också. 7 av 10. Herregud. Lite mer krydda skulle det behöva. Ja, hon ger 6 av 10. Tack så mycket. Och 2 gäddor på 2 dagar. Mm. Den ligger här bra. Jag trodde att det skulle vara sämre. Och tänk om man skulle ha ännu mer krydda än bara örtsalt och smör. Testa ta lite det här spade. Jag tog. Så. Det är seriöst gott. Om man tänker på att det är gädda så är det typ 8 av 10, men annars är det kanske 6,5 eller 7. Prenumerera.